Välkomna till Heidegger 157 och jag avslutar med den här repetitionen av kaosteori som jag hade utlovat. Och vi gick förra gången 156 igenom två viktiga begrepp inom kaosteorin. Och vi hann precis börja på det tredje. Och de två första begreppen var... Kalle? Det är face spaces andra. Tredje. Det är det vi ska ta. Ja, face space är det tredje. Andra är... Nej, men den tredje är fraktaler. Nej. Jag har skrivit här. Aha. Tredje draget i kaotsystemet är fraktaler. Okej. Då är det fjärde då som är, vi ska gå igenom idag. Men okay. De första två nya grejerna var... Okej, så vi ser att första är fjärdeseffekten. Kan man räkna det som alltså, ja. Det initiala... Vi kan räkna in den också, ja. Det var bra. Alltså, sensitiv dependence on the initial conditions. För lättare att komma ihåg så kan vi säga extrem känslighet för initialvärden. Mm. Okej, vi sätter det fenomenet först. Och sen andra skulle vara... skala spelar ingen roll. Är det en slags? Ja, det är väl också en. Men jag tänkte på det här som jag skrev på tavlan igår. Det är strange attractor. Bra, ja! Okej, så nummer två är strange attractor. Ja, alltså det var två uppräkningar jag hade med den här stora uppräkningen. De tre huvuddragen är butterfly effect, strange attractor och face space. Mm. Sen hade jag en annan uppräkning och jag ser att det är en i artikeln, nummer fem. Men de tre viktigaste är bra att komma ihåg. Och face space är väl den klurigaste där kan man säga. Som vi ser nummer fyra. Vi är väl överens att det är nummer fyra. Ja, vi kan sätta den som fyra. Okay. Men vad, och tredje fraktaler. Ja, fraktaler är jag att glömma. Fraktaler och face space kan vi ju... Alltså, face space... inkluderar alla tre begreppen. Det här är nummer ett kan vi säga just. Eller vi kan kalla det för, vi använder bokstäver istället. Vi kallar det för X. Och sen ser vi det här. Vi gör så. Ah, snyggt. Och så skriver vi i här. Och så gör vi en pil som är till alltihopa, det kallar vi Z. Så gör vi här en. Här får vi då fyra. Nu följer det här inte den ordning jag nämnde tidigare. Men X, den här lilla punkten. Är fjärilen? Nej, det är strange attractor. Strange attractor är en punkt. Men ett X ser mer ut som en fjäril. Ja, X är alltså min, det är min bokstav, Kalle. Okej, vi ser att alltså, det är X-et som ser ut som X-et, det ska inte vara en punkt. Nej, glöm X-et, det är för att du ska förstå. Okay. Jag skriver detta här istället. Och det nu blir enklare. Det är punkten här, det kanske inte syns. Ah, okej, okay, nej, jag såg faktiskt inte. Ja. Okej, så det punkten är face space. Nej, punkt. Du behöver inte anteckna just nu, utan det blir bara lite kort förhör. Okay. Vad är punkten?
Det är en sagt attraktor. Ja. Och det här, hela den här processen, alltihopa detta. Det är hela butterfly-effekten som sådant. Det är det här. Okej. Okay. Det är face space. Face space. Face space kännetecknar systemets rörelse mot single attractor. Vi kan, jag kan illustrera med den här två grejerna då. Att den här rör sig lik pingpongbollen mot single attractor. Alltså i pingpongbolls experimentet, vad är single attractor? Vattenytan. Vattenytan, ja. Så den rör sig mot vattenytan. Den är ner under vattnet. Den är uppe i luften. Och den kommer närmare och närmare. Och till slut så fastnar den i single attractor. Och rörelsen den bildar är face space. Och de här formerna som bildas här, i, ett i här alltså, de är jättesmå, jag förstår att du inte såg det. Är de formerna som bildas, är det fraktaler? Det är fraktaler, ja. Och alltihopa som du redan har nämnt är butterfly effect. Och för att se den här vattenexemplet tydligare, kan du tänka dig att pingpongbollen kommer med en väldig kraft. Den släpps från 1000 meters höjd. Och då fastnar den inte på vattenytan direkt. Utan den sjunker först kanske flera meter. Och sen när den kommer upp, fastnar den på vattenytan då? Ja. Nej. Inte. Eller under, just under. Nej, när den kommer upp så kommer den flyga upp i luften. Från... Alltså när bollen kommer ner i vattnet så flyger den ju upp sen. Den kommer inte stanna på vattenytan. Ah, okej. Okay. Mm. Vi är fortfarande ovanför vattenytan. Jag tror att du tar vattnet. Nej, nu är vi i vattnet. Man kan prova med en boll. Kastar du en boll hårt ner i vattnet så fastnar den inte på vattenytan utan den flyger upp i luften. Och så bildar den då det här mönstret då. Som ofta är väldigt vackert. Och vackert är det för att det är, och det här är väldigt viktigt, symmetriskt. Det bildar en symmetri. Symmetriernas punkter eller delar är fraktaler. Jag är ledsen att sätta på det hårda, det här är jättesvårt. Men vi kör ett mer omfattande test på torsdag. Så vi ser det här som en liten genomgång då. Det här blir mer lektion än föreläsning idag. Men det här är skitintressant, så att det är väl värt alltså. Så, nu kan vi återgå till själva föreläsningen. Bra jobbat, Kalle. Och jag antar att du, Henrik, där hemma i soffan har kämpat på hårt också. Ett annat exempel på det här med face space är de tre himlakropparna som rör sig och bildar dessa intrikata mönster som dras mot den så kallade single attractor. Man kan jämföra den med en magnet. Och man ska komma ihåg att alla magneter inte är lika starka. En del påverkar bara lite grann. Men så finns det magneter som är extra starka. Och då går det relativt snabbt. Vi kan få systemets
uppträdande genom att sätta en punkt som motsvarar startpunkten. Så man kan kalla den här punkten initialvärde. Här startar alltihopa. IV. Och sen följer vi och ser vad som händer. Och många gånger så bildar de här mönstren oerhört komplexa och fascinerande strukturer. Jag ska visa en här som jag tycker liknar ett hundhuvud. Ja, just det. Ja, en sån här oxkranium som man ser på romerska Arapakis till exempel, Augustus fredsaltare. Så ser man sån här, det har ett fint namn, sån här. Ja, just det. Två ögon här. Ja, just det. Oxhuvud. Som är på romerska monument. Det ska symbolisera, jag vet jag, kraft eller något sånt. Taurus. Ja. I face space så kommer stabila system att på ett förutsägbart sätt röra sig mot mycket enkla attraktorer. Och dessa ser ut precis som jag har ritat här, som en enda punkt. Och det är där systemet kommer till ro. Som pingpongbollen som finner stillhet på havet eller sjöns yta. Ett kaotiskt system kommer också på ett förutsägbart sätt att röra sig mot dess attraktor i face space. Men istället för att det dyker upp punkter och enkla loopar så kommer vi få, och nu kommer jag till termen här, dessa märkliga strange attractors. Komplexa och mycket vackra former. Och dessa är kända som fraktaler. De vänder och vrider sig och de är intrikat detaljerade på alla möjliga skalor. Och här har jag tidigare lagt ett exempel med två träd. Låt oss säga granar. Passar bra här när vi är i skogen. Det är ganska gott om gran. Där gran 1. När vi tittar på de allra allra minsta sakerna. De små små granbarren. Så viker de så kallade venerna. Det är de som sticker ut och försörjer barret med energi och vätska och syre, eller koldioxid, förlåt mig där. Vinkeln, utskjutningsvinkeln på de här motsvaras hur barren sitter på den lilla, lilla grenen. Vi tänker oss att det sitter på en gren och här är då andra barr. Vinkeln som är här emellan är samma som den på det lilla. Och detta är lite större. Och ju högre upp vi går i skalan så upptäcker vi samma vinkel. Grenarna blir större och större och samma tendens itereras, som det heter. En annan term.
Det skulle kunna vara term 5 här då. Iteration. Pionjären på området var en matematiker av fransk-amerikansk börd som hette André Le Poincaré. Benoît Mandelbrot. Alltså det är två fransmän inom detta område. En fransman och en fransk-amerikan. Okej, okay. Så fransk-amerikan. Och hans fraktala matematik gjorde det för möjligt för oss att hantera detta annorlunda beteende som systemet uppvisar. Och till och med det allra, allra mest komplexa. Det är en komplexitetsgrad. Jag som har läst lite matematik. Man ser inte en sån komplexitetsgrad någonsin i matematiken annars. Det är liksom, man ser det och så förstår man att det här går aldrig. Men Benoît Mandelbrot lyckades med detta. Och han kan visa och man kan mata in det i datorer och få dessa fraktaler utskrivna. Oerhört vackra. Itererande sig själva. Om och om och om igen. Fascinerande skaloberoende. Och här kommer jag med en viktig ledtråd som kan vara till stor nytta för att förstå hur de kaotiska systemen verkar. För det här med iterationen på olika nivåer. Jag ska sätta mig här så jag gör en liten paus, och det är lite svårt det här. Innebär att samma vinkel återkommer både i barret, den lilla lilla gren som barret sitter på, den lite större grenen som den grenen sitter på, och så vidare och så vidare. Och här dyker lite vagt i bakgrunden någonstans i hörnet av tänkandet. Sexan upp. Och det här är inte en fråga, men jag ska ändå ställa det som en fråga, för jag vet att det fastnar bättre då. Använder en förkortning som är oanvänd tidigare, så den går inte gissa. Men vad skulle det kunna vara? Gissa ändå. Det är omöjligt, men gissa ändå. Alltså bara rakt så. Du behöver inte fundera. Det är ingen idé. Frightening. Nej. FK. Som vars förkortning jag hittade på nu. Mm. Är Feigenbaums konstant. Och varför i hela fridens namn kommer jag att tänka på den? Mm. Den är skaloberoende. Också? Oja, det är det som är så sjukt. Det är det som är poängen med Feigenbaum och gör den så otroligt märklig. Och jag tror också att detta kunde endast ha gjorts utav en doktorandstudent med översvallande intelligens
men inte tillräckligt inskolad i traditionell matematik för att ignorera den här konstanten man hittade. För i normal matematik så hade ingen märkt den. Vad är relevans av Feigenbaums konstant? Nu ska vi fundera på detta först. Frågor kan du ställa så här. Låt oss grunna på det här lite grann. Vi har nu sex olika tendenser hos kaosteorin som vi kan repetera, och jag tror det kommer sitta relativt bra sen. Då har man liksom ett grundkoncept. Jag har även ett papper med de mest avancerade terminologiska konstanterna och effekterna. Men jag tror att det här kanske blir rätt lagom, för det är svårt nog som det är. Strange attraction gör att systemet evolverar, det vill säga utvecklas. Igår tittade vi på vädret och hur vädret utvecklades på ett oberäkneligt och oförutsägbart sätt. Tills den nådde vad jag igår kallade för tillsammans utan bortom horisonten. Precis. Systemet nådde horisonten bortanför. Vi inte kan se någonting alls. Och evolutionen fram till horisonten, det är det Benoit Mandelbrot har lyckats fånga i oerhört avancerade ekvationer. Phase space kan verka synnerligen abstrakt. Men en viktig applikation ligger i dess förmåga att förstå ditt hjärtrytm. I hjärtat finns miljarder celler som utgör delarna i organet, som konstant drar ihop sig, släpper ut sig som del i ett mycket komplext system som inbegriper synnerligen komplexa attraktorer. Man förstår ganska snart att hur kan detta fungera? Komplexiteten i hjärtrytmen är hårresande. Alla detaljer som ingår gör att systemet får vädret att likna en söndagsutflykt. Ändå slår hjärtat totalt regelbundet. Vi ska komma ihåg att dessa miljarders miljarder celler måste arbeta i total synk. De måste dra ihop sig i precis exakt det ögonblicket, i just den där sekvensen, för att kunna producera en frisk hjärtrytm.
Och jag tycker att det här är så oändligt bra exempel på varför den klassiska fysiken överhuvudtaget inte kan fungera. För vad skulle styra den här vansinnigt komplexa processen? Och det är bara när man inte tänker igenom det som man tror att en nerv eller en signal ifrån ryggmärgen kan sköta alltihopa. Det är oerhört lätt att förstå att det är totalt omöjligt. Det är nästan så jag tänker att detta är någonting för Pärlenberg, våran vän som sitter på Aftonbladet eller Expressen. Lyckligt omedveten om att hans eget hjärta som pumpar så värmt och bekvämt innanför hans väst där han sitter på Friggagatan och dricker sitt kaffe och tittar ut på regnet. Den gode Pärlenberg är lyckligt omedveten att inom hans eget hjärta så verkar faktorer han överhuvudtaget inte skulle tro sig finna vara möjligt. Ens i Alice i Underlandet. Och när man tittar på hjärtrytmen och förstår att den ändå fungerar, så blir den bön som Pärlenberg tyckte vara absurd en barnlek att tro på. Nej, som sagt var, det är inte Newton som styr våran hjärtrytm. Tack och lov. Vi har ett oerhört komplext tillstånd av synkronicitet. Och denna synkronicitet är attraktorn i systemet. Det här ettan. Tyvärr, när det gäller hjärtrytmen, så är den inte den enda attraktorn. Vi har en till här. Bokstäverna är små, men jag har skrivit ett F. Vad heter den alternativa attraktorn i hjärtrytmen? Feigenbaums hjärta. Fibrillation. Just det, fibrillation. Om något innan systemet eller utanför systemet får det att dra mot den här andra attraktorn, då får vi ett helt nytt phase space, andra fraktaler och så vidare. Och på sätt och vis så är allt frid och fröjd. Förutom för den personen som besitter just detta hjärtat. Och därför finns det en orsak till att det finns något som kallas för defibrillator. Och det är helt enkelt att man applicerar en stark ström över bröstområdet någonstans med två stycken plattor kopplade till en batteriurladdare. Och man ger personen helt enkelt en mycket kraftig stöt. Och man slår
attraktionen systemet har till den här strange attractor F till den andra strange attractorn som är ingenting annat än en normal sund hjärtrytm. Och om man nu tyckte att det här med system, om man nu fortfarande är kvar i det newtonska och tror att det här är ett intrikat system som styrs från ryggmärg, hjärna och på andra ställen i kroppen. Mm. Hur kan det komma sig att något så grovt och primitivt som en elstöt kan fixa personen? Orsaken är att det är den högre ordningen som tar hand om att hjärtat slår. Och inte någonting strikt taget i kroppen. Mm, hänger det riktigt med? Hur kan det komma sig att något så primt som ett elstöt kan väcka hjärtat så att säga? Ja, alltså det är bara att memorera egentligen ska jag säga. Men vad var svaret? Ja, det var det som var svaret. Ja, det var en fråga. Och helt plötsligt efter en kraftig elstöt så går hjärtat strålande och kan så fortsätta åravis. Naturligtvis så är det någonting övernaturligt om man nu tar en klassisk utgångspunkt här. Det övernaturliga ligger i att det finns ordningar som vi inte kan föreställa oss. Men man kan få en liten försmak av dem. Så man kan säga att hjärtrytmen är ett kaotiskt system. Och att de små variationer man finner hos de miljarder celler snarare än att skälpa hjärtrytmen hjälper den att distribuera kraften mer jämnt. Och det minskar slitet på hjärtat. Och gör det möjligt för det att pumpa årtionden längre än vad som annars skulle vara möjligt. Så man skulle kunna säga att just på grund av imperfektioner, variationer i vävnaden i hjärtat, så slår hjärtat bättre. För hjärtrytmen har inte den deterministiska verkan på det överliggande systemet. Och nu kan man säga att det här ytterligare är en repetition på vad är skaloberoende. För hjärtats rytm är skaloberoende till hjärtats konstruktion.
Kaosteori är inte enbart ett område från matematiker. Den är känd för att dra samman specialister från många olika områden. Allt från fysiker till biologer, dataingenjörer, ekonomer, och det är inte bara så att vart du än vänder blicken så kan du finna ett kaotiskt system. De delar dessutom många gemensamma drag som är oberoende från var de kom. Mm. Fundera på både en kran som droppar och den superkylda heliumvätska som The Large Hadron Collider. Jag vet inte vad den heter på svenska. Men det är en mycket känd partikelaccelerator. Som använder den superkylda heliumvätskan som kylvätska. Och det är detta som gör att The Large Hadron Collider är det kallaste stället i universum. Och det är i Kalifornien. Du sa tidigare att det kallaste stället i universum var på ett laboratorium i Kalifornien. Ja, just det. Jag tror det är Kalifornien. Båda är icke-kaotiska system. Först. Men när heliumet sakta börjar värmas och när du sakta öppnar kranen på den droppande tappen så kommer karaktären att förändras. Till slut kommer ökningen i temperatur och vattenflöde att evolvera till ett kaotiskt system. Och fascinerande nog
så är övergången från ordning till kaos i dessa system kontrollerade av exakt samma nummer. Alltså både den synnerligen enkla tappkranen som kostar kanske några tior på Biltema och The Large Hadron Collider som kostar i runda svängar 100 miljarder kronor. De styrs av exakt samma siffror. Nämligen. Tada! Feigenbaums konstant. Feigenbaums konstant. Sa han triumferande. Får man inte en såklart bit som tack för det. Ta allihopa, de var alldeles för söta för mig. Oj. Tack, Feigenbaum. Så från droppande kranar köpta på Biltema för några tior till The Large Hadron Collider för ett antal miljarder dollar till det slående hjärtat som klappar under västen på Pärlenbergs kontor i Friggagatan och till hur planeterna i solsystemet rör sig kring varandra så följer de samma enkla regler. Kaosteorin är den fascinerande vetenskap som i grunden har förändrat hur vi ser på världen och hur saker fungerar. Men den lär oss också att naturen är oändligt mer komplex och svårgreppbar än vad vi hade trott en gång. Hur ligger vi till tidsmässigt? 43 minuter. Jag tar mig friheten att börja lite grann med nästa artikel. Jag har skrivit ut ett antal artiklar för veckan här. Och det slår mig genast att det här är ett otroligt mycket enklare system. Att slippa behöva kolla inför varje föreläsning vad man ska hålla på med. Och jag har hittat en kortare artikel, det är bara 3 sidor ungefär. Och man jämför 2 olika former av kausalitet. Och i och med att den kausalitet, och det här ska ingen glömma, den kausalitet vi stöter på i kaosteori, den har mycket lite att ställa med den som vi är vana vid i vardagsspråket. Och här jämför man kaosteorin med hur man ser på kausalitet i Orienten. Alltså utanför den greko-newtonska sfären. Författaren
vars namn är oändligt komplext, precis som kaosteorin. Nej. Det är även någon thailändare, ska visa. Han heter Bhikkhu. Han beskriver den vanliga kausaliteten. Och han använder följande formel för att beskriva den. X orsakar Y orsakar Z. Kan jämföras med höna, ägg, ungtupp. Eller varför inte havregryn plus vatten. Och sen gröt. Vad som är typiskt med det här systemet, det är att vad vi än finner i Z så kommer Z inte påverka X. Inga effekter ger sig på initialvillkoren, alltså det som har orsakat det hela. Och det finns heller ingen möjlighet att undkomma det kausala nätverket. Bhikkhu kallar detta för linjär kausalitet. Jag skulle gissa inspirerad av det mer etablerade uttrycket linjär tid. Och det finns en likhet naturligtvis. Det orientaliska sättet att se på handling, orsak och verkan, det är att handlingar i det nuvarande formar både det nuvarande och det förflutna. Och därmed är det inte stort steg att säga att förflutna handlingar eller orsakande ändras. Det finns alltid plats för ny input i systemet. Ett feedbacksystem. Och det är snarare så att resultaten av förflutna och nuvarande handlingar hela tiden simultant interagerar med varandra. Verkligheten motsvarar inte en enkel linje, utan den är snarare ett virvar av oändliga banor som dras mot en strange attractor, något som kallas för ett mandelbrödssätt
eller mandelbrödmängd. Och det är så att upptäckten av icke-linjär matematik, som var förutsättningen för kaosteori, kastar ljus på det här ämnet. Den icke-linjära matematiken kallas även, inspirerad av en föreläsning som komma skall i veckan, icke-euklidisk matematik. Och den föddes på 1800-talet av den franske matematikern André Le Poincaré. Precis. Poincaré upptäckte att i alla komplexa fysiska system så finns det punkter som kallas för resonanser. Och om krafterna som styr systemet beskrivs av matematiska ekvationer, så är resonanserna de punkter i ekvationerna som korsas på ett sådant sätt att en av medlemmarna delas med noll. Och vi vet alla vad som händer när något delas med noll. Vi får oändligheten eller ett odefinierat resultat. Det är då datorn gör syntax error. Och i det Poincaréska systemet så innebär det att ett objekt inom systemet har dragit sig mot en resonanspunkt. Och där kan det inte längre definieras av det kausala nätverk som bestämmer systemet. Den skulle nämligen vara helt fri. I faktisk handling så är det mycket ovanligt att ett objekt träffar resonanspunkten. Detta för att ekvationerna som beskriver punkterna precis runt resonansen tenderar att stöta ifrån sig
inkommande objekt från att komma in i resonansen. Om det inte är så att objektet har en mycket exakt bana och träffar resonansens själva hjärta. Men ändå så behövs det inte mycket komplexitet för att skapa resonanser. Poincaré upptäckte att när han kalkylerade de gravitationella interaktionerna i ett trekroppssystem, jorden, solen och månen, att resonanser uppträdde. Och ju komplexare systemet är, ju fler resonanser kommer vi finna. Och detta kommer innebära att det finns större sannolikhet att objekt kommer in i den. Och det är inte undra på att meteorer på den stora skalan och elektroner på den lilla skalan ibland tar sig rakt in i resonansen i ett gravitationellt eller elektroniskt fält. Och därmed hamnar de i den frihet som total oförutsägbarhet innebär. Och det är därför som meteorer ibland lämnar solsystemet. Och det är därför som din dator ibland stannar av ingen vettig anledning. Och det är också därför ibland att konstiga saker skulle kunna hända med din hjärtrytm. Och nu är vi tillbaka till där vi startade. Det pulserande hjärtat som slår i alla våra bröst. Från solsystem ner till havet och till det pulserande
livets kärna som är hjärtat. Tack för mig.